En karta som spelas på Dadden, en karta som introducerades för inte så länge sedan faktiskt. En karta som jag tycker i alla fall är ganska rolig att spela. Yes, så då var det alltså snylt från Fabrication Games. Korrekt, och vi ska säga det också att medan vi går in i matchen så kan vi passa på och kasta ut ett tack till Bredbandsbolaget, Combitech, Creuna, Telia, Fabrication Games och Fula Fisken. Guldsponsorerna. Utan dem så skulle världen ta och komma till ett slut. Något som vi inte vill se slut på, det är den här matchen. Vi vill se början, mitt och sen kanske ett slut, men inte Då förrän vill vi en se ett hel del slut. enheter. Ja, slutet på filmen ska alltid vara bra så man kommer ihåg det. Men innan vi ser slutet, vi vill se mikro, vi vill se makro, vi vill se expansioner och en hel del tårar. I vilket fall som helst. Jag kommer gråta från snylt. Han kommer snylta någonting. Nej, gymden alltså spanar nere till höger som den blåa Protossen från Tele2. Och vi har uppe till höger den röda Sörgen snylt från Fabrication Games. Exakt, snylt. Han gillar att snylta på motståndarens enheter. Han tar gärna mer än vad han blir tillgädd och Lite klåfingrig helt enkelt. lite klåfingrig, lite girig sådär, en riktig liten snyltare. Men vi gillar ju sånt, tills om man kommer någon vakt här, om man ska vara lite på G så att säga. I vilket fall som helst, Gymden, han har stenhåll koll på vad snylt gör i det här läget. Han har nämligen en probe i snylts bas och det Det är är ju bra. bra, måste jag påstå. Han har ju stenhåll koll. Och återigen en spelare som inte väljer att mura av nedanför rampen. Och jag gillar ju det här att våga mura nedanför rampen och inte bara bygga ovanför rampen. Nedanför rampen känner jag åtminstone ger en hel del mer alternativ. Låt mig utveckla. Att mura igen nedanför basen ger en möjlighet, om man till exempel vill att mura igen med Forge, ger en möjlighet att straffa en service som spelar hatchery first genom att man kan bygga kanoner. Jättebra. Bara där är en sån sak. Man kan straffa Sörgen på grund av det. Plus, man får mycket mer utrymme att bygga sin bas på. Mycket mer utrymme att gömma byggnader som är viktiga och gör det svårare för motståndarna att scouta. Och tre, framför allt, man får upp en expansion lika snabbt som Sörgen och är på ekonomiska jämna steg med sin motståndare. Det tycker jag talar för att bygga Fortune och hela den grejen nedanför rampen. Sen samtidigt också, vill man spela lite säkrare, är man lite skakis, kanske lite rädd för ena Spyro Mavencast-kastarens match. Varför inte bygga igen ovanför rampen i sådana fall? Och ta lite piano, ta lite Eller säkert. bygga lite överallt helt enkelt. Ja, exakt. Men, ja, i alla fall som helst, i vilket fall som helst. Snilt, jag sa att han hade bytt till Terran. Det var en lögn. Han valde ju att gå till att spela Zerg till slut ändå. Han var dock Terran så. En lögn var det inte. Jag var fullkomligt övertygad om att han skulle spela Terran när jag sa det. Men nej, nej. Men Gymden! Nu får du passa dig. Du får inte låta de här Zergen komma in i din bas. Du måste sätta hold position på den där cellotten där. Du har en bra läge där. Sätt hold position, lilla vän. Han vet att inte göra det. Han vill inte. Han Nej, tycker han inte vill om det. inte. Nej, han kan inte hålla sig så att säga. Han kissar i svängen. I vilket fall som helst. Gymden, han har två stycken setups ute just nu, två stycken gateways, ytterligare gateways på gång. Jag gillar att han har gateway på gång. Han skulle kunna kronoboosta den lite mer än han har gjort kanske. Fyra gateways just nu från Gymden. Ska Oh! Gymden aggressivt kanske? Snylka hade kunnat springa in. Han har sett den tredje gatewayen. Frågan är om han anar att det är en foregate på ingången. Oj, okej, det är inte alls det, utan Gymden cancelar sin fjärde gateway där. Han lurade till och med mig ändar. Oj, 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 han är Joe Labero i e-sportsform. Men ja, två stycken spinecrawlers börjar upp på snilt. Han väljer att spela väldigt säker just nu. Lägger ner två spinecrawlers. Ingen risk för honom att han ska bli dödad snart. Och det med tanke på att Gymden faktiskt inte har några planer på att döda honom. För han väljer att expandera istället. Det måste vara väldigt många i Joe Laberos eftersom jag blir lurad väldigt ofta när vi kastar. Ja, nej, men många är ju magiker. Det är lite Ja. så det här. Det är ganska populärt som magiker att spela Star. Starcraft. Och det är mycket magi, mycket kärlek och mycket tårar Exakt. och mycket svett och blod. I fel ordning som vanligt. Exakt. Yes! Blodet, sen svetten och det blir väldigt äckligt. Yes! I vilket fall som helst. Gymden bygger en hel del sentries just nu och jag gillar ju det här. Jag gillar sentries. Det är en jättebra enhet, speciellt mot Zerg. Man kan diktera landskapen, stridets landskap för att använda lite fancy Tänk term. dig att du kan skjuta ett hus
från ingenting någonstans. Och det går inte att gå igenom huset heller, för det finns inga dörrar. Det är ungefär vad ett force field är. Du kan inte gå igenom huset, och huset försvinner efter ett antal sekunder också. Ja. Det är en bra... Ja, men visst, vi kör på det. Det är bra. Vi fortsätter på det. Yes. Okej. Vi fortsätter. Och mycket riktigt, gymden, han har information uppe. Fortsätt lägga upp gateways. Ja, jag är tveksam. Gymden har en bra antal centris ute just nu. Sellout centris. Jag är fundersam på om det är så att snilt kanske inser nu att det kommer ingen attack. Jag borde expandera istället. Än så länge inga indikation på att den tanken har slagit honom. Men om den inte har det så borde den kanske göra det snart. För jag tror inte gymden är så sugen på att attackera. Jag tror gymden... ja, han vill förmodligen sitta och ta hand om sin ekonomi så att säga. Mm. Och jag är lite intresserad också. För att gymden ska kunna utnyttja armén han har just nu, så måste han vara riktigt bra på att lägga ner schyssta forgefield. Vi har sett det förr och jag gillar det inte. Nej. Spelarna schyssta forcefields. Inte lägga ner schyssta forcefields. Måste lägga ner schyssta. Det är skillnad på att lägga ner forcefields och lägga ner schyssta forcefields. Mm. Men det här gillar jag dock. På att ha en sentry är väldigt, kan vara helt värdelöst eller hur bra som helst. Det är väldigt svart och vitt där. Mm. Så är han grym på forcefields så kan han komma hur långt som helst. Enligt halvtaskig på forcefields så kan det bli tufft. Men jag har en känsla av att gymnen är skitbra på force deals. Vi får se. Jag har en känsla av att gymnen faktiskt lurade i snilt att han har Phoenixes ute. Vi ser en Spire på ingång. Och då är ju frågan, ja, varför skulle han vilja bygga en Spire? Jo, han, först och främst, Spire i vanliga fall är ju bara för att kunna slå ner lite probes där bak, vara allmänt irriterande så att säga. Den här kartan är faktiskt inte den bästa för just Mutas. Varför? Jo, för att den första expansionen som Protossen tar är, som ni ser, inte så väldigt, väldigt bra lagd om du använder metallisker. Du kan ha ett par stalkers här och sen så om de går, försöker gå hit, ja, det finns inte så mycket utrymme att gå över och det är inte så långt att gå heller för stalkerserna. Det är svårt att komma bakom motstånd helt enkelt. Det är svårt att ta sig in och få en schysst position på arbetarna. Men verkar i vilket fall som att gymden, han har en riktigt schysst armé just nu. Och ja, nu är det dags för snilt att verkligen börja pumpa enheter. Han har fyra spankrörelser på G just nu. Men om gymden väljer att attackera och förslagsvis gå direkt på tredje basen, så tror jag det blir tufft för snilt att försvara den. Mycket bra observerat. Tack. Vi får se vilket fall som helst. Produktionstabben ska upp. 8 roaches är på gång. 8 roaches är jättebra antal. Jag tror att Snilt kan hålla det här. Ja, jag tror Snilt har ett väldigt, väldigt bra antal. Han tar också 4 stycken spinecrawlers som är där. Och nu ser det ut som att den saken som kommer att gå in. Det är 3 stycken spinecrawlers där som petar på den första token. Den första token redan nere. Där ser vi några fallskills. Så jag har ingen aning om varför han har lagt ner dem där. Det spelar ingen roll för att de är faktiskt blockerade, de här roachesarna. Och nu kommer de att gå in mot... och jag tror faktiskt att gymnen kommer att backa hem. Forcefield-rampen, gör inte det, man klarar sig ändå. Men okej. Vi har ju snackat om schyssta forcefields den här matchen. Schyssta bananer och forcefields, man behöver schyssta överallt. Exakt, schyssta forcefields. Låt mig säga så här. Det var okej forcefields. Det var okej forcefields. Jag är... Jag är inte skeptisk nödvändigtvis, men jag tror att han kommer behöva göra ett lite bättre forcefield. Han måste framförallt ta fight någon annanstans. Forcefielda rampen just nu och warpa in en hel del saker, det måste vi göra nu. Nej, det funkar inte där, det måste forcefielda bättre. Ja, där kommer bra forcefield. Han kommer, ja, faktiskt jättebra forcefield där. Gör precis det de ska, hålla söga med utanför sin bas och genom tiden warpa in stalkers. Och stalkers är jättebra mot just roaches, men det är så mycket roaches just nu så det spelar ingen roll hur många stalkers han har. Och det verkar som att gymnens enheter, de blir totalt eliminerade. Och frågan är, ja, det är faktiskt GG och gymnen förlorade tyvärr. Yes, ja. Så första matchen går till Fabrication Games. Som deras namn kanske benämner, så gillar de spel, vilket de visar här när de vinner över Tele2, som man då tänker på telefoni. Exakt. Det finns... I telefoner kan man också spela spel på, men inte StarCraft och funkar inte. Det skulle vara kul att spela StarCraft på telefon. Tele2 gör ju inte bara mobiltelefoner. De gör inte telefoner. Nej, men
Nej, just det. Okej, vi fortsätter. I vilket fall som helst så är det så här. Gammal är äldst, snilt. Han gick som vinnare här. Visar att han är rutinerad i gamet. Han är en liten veteran, så att säga. Gymnen får komma tillbaka. Han får ta en resa ut i gymnen och leta upp sina Starcraft-kompisar där ute och fråga dem hur ska jag besegra Zerg. Schyssta Force Fields kommer de svara. Han kommer säga, ah, jävla skit. Och så kommer han gå hem och träna på Force Fields. Yes, så nu försöker jag få fram hur jag kan poppa out. Sådär, ja. Så! Nej, right. Det gick inget bra heller. Nu ska vi se. Du är lite ur synk, om man så vill. Fy tusan. Tusan. Ja, nej, vilket fall som helst. Intressant att se vem som kommer vara nästa motståndare här. Det är alltså viktigt att...